Jag heter Torbjörn. Jag heter Torbjörn och kommer från Halmstad. Jag bor på Brogatan 6 här i stan. Och nu på torsdag då är det min namnsdag. Då kommer morsan med sin nya marsan. Det är kaffe och nybakad tårta, en sån med grädde och grön marsipan. Och jag är finklädd med nystruken skjorta, för det är möjligt att vi går ner på stan. För här i Halmstad trivs jag allra bäst. Ja visst, jajamän. För här i Halmstad är det allt. Flickvän som heter Birgitta. Det är en tjej som är sprallig och glad. Hon är från Vinje men har börjat hitta allt man kan göra här i vår lilla stad. Jag heter Torbjörn. Jag heter Torbjörn. Här finns musiken, kulturen och sporten. Och alla stränder där du kan se ut mot horisonten och längtar dig bort. Men du kommer alltid tillbaka till slut. För här i Halmstad trivs vi allra bäst. Ja visst, jajamän, ja. Här i Halmstad är det alltid fest. För min vän Halmstad har ett läge som är suveränt mellan Malmö och Göteborg. Och om du tar vägarna förbi så finns Europa på stora. Suveränt mellan Malmö och Göteborg. Och om du tar vägarna förbi så finns Europa på stora torg. Halmstad har ett läge som är suveränt mellan Malmö och Göteborg. Och om du inte tror mig, kom då hit och se så ska jag visa dig hur rätt det är. Som är suveränt mellan Malmö och Göteborg. Och om du tar vägarna förbi så finns Europa här på stora torg. Ja, Halmstad har ett läge som är suveränt mellan Malmö och Göteborg.